kul att ha dig här. Tjena. Tack snälla, Jenny. Tack så mycket, Jenny. Sven. Ja. Vi är lite rädda för bridgetårta. Vad säger du? Vad har du för erfarenhet av bridge? Den är inte dum. Nej, men tycker du om den? Ja, den duger. Ja. Det är bra, man ska inte smaka. Ja. Välkommen hit. Ja, tack. Hur känner du dig inför din uppgift? Ja, det tycker jag känns bra. Ja. Vet du hur du gör och så? Ja, jamen. Ja. Då säger jag bara varsågod. Tack. Ja, du, scenen är din. Trissen är din. Den är min. Nu kör vi. Ja. Sven Torstensson är det som är på besök och ska öppna triss hos oss. Ja. Falkenberg. Falkenberg, ja. För detta bilsäljare. Bilförsäljare, ja. Ja. Vi pratade ju förut om att man inte skulle ha för bråttom på med sommardäcken nu när det blir bakslag i väderleken. Ja, precis. När drar du på dina sommardäck? Det blir nog ganska snart. Ja. Jag blåser. Ser du att du har tre av varje, va? Ja. Mm. 2,5 miljon, 2 på 50 och 2 på 2,5 miljon. En halv miljon! Ja, halv miljon. En, två, tre. Fan vad snabb du är till det. Bra! Ja. Du skapar en till ändå. Ja. Hej, ja, en halv miljon. Ja, det är inte roligt. Tack. En halv miljon. Halv miljon, ja. Ja. Vad härligt. Ja, härligt. Grattis får man väl lov att säga. Känns det skönt? Det känns skönt. Ja. Riktigt skönt. Uff, vad bra. Det är en bra bonus. Ja, det är mycket bra bonus. Säga. Kanske du har råd att köpa nya sommardäck till och med. Det kan man tänkas. Ja. Jag har en ny bil så det är nya däck till det. Ja, men då får du investera i något annat. Något annat, ja. Det lär det bli. Stort grattis. Ja.